Veteranen, han reste sig ansenlig i stugans skymda vrå Väl var han böjd av våren, men syntes högen då. Förändrad var han mycket i detta ögonblick En edel krigarhållning låg i hans hela skick Rotfattig var han annars på sina gamla dar Från forna tappra strider han hade ärblott kvar Sen utan hem han irrat i många år förut På röke torp han hamnat i alla vårt till slut nu reste han sig plötsligt, liksom ur slummer väckt, begynte kasta av sig sin slitna vardagsdräkt tog på sin högtidsklädnad, bespard sen många år och strök åt båda sidor sitt silvervita hår Så stod soldaten färdig att ut ur stugan gå helt värnadsvärd att skåda i dräkten gul och blå med mässingsskodda hatten högt över gässans rand och dödens lugn i minen och vandringsstav i hand där ute lyste solen, ej sedd på många dagar. Den 17 augusti var sommar varm och klar Kring fält och sjö for vinden med lätta andedrag Vart ville gamle krigan på denna sköna dag? Vart ärnade han styra sin vandring denna gång? Blev hemmet honom ödsligt, hans plats ifrån för trång? Och denna högtidsklenad, tog han den nu på? Var det till Herrans tempel den gamle tänkte gå? Det hördes ingen ringning från denna helgedom och murens port var sluten och kyrkan stängd och tom. Vad skulle man nog göra uti Guds hus idag? den 17 augusti var ingen helgedag? Dock i den gamle stycke hölls gudstjänst denna tid och hölls den ej kyrkan, så hölls den näst invid kring kringom den på höjden från mon till insjöns strand stred Finlands kämpaskara just nu för kung och land Den 17 augusti var sommar varm och klar och för den forne krigaren en högtidsdag den var Han gick rakt fram mot kullen där Finlands fana höjts Han ville se Gud tjänas i dag av Adlercreutz han ville höra klangen av svärden än en gång den välbekanta tonen av fältkanonens sång För minnet återkalla sin ungdomskraft och mod och se det nya släktet, hur det höll ut i blod Så har man tytt hans mening, kanske man den förstått Dock såg man ej hans tankar, man såg hans vandring blott Han gick sin bana framåt, helt lugnt, det märkte man och han såg kyrkovallen där striden hetast brann. Där tog han plats vid vägen och satt och såg upp på. Han såg mot finska hären, mot ryska var helst de skarpast möttes, där sågs hans blick bli kvar och ofta som förklarat hans hela anlet var. Och blinda kulor ven och kring honom varje stund och dödens edla skördar de föll och i hans rund han gick okej från stället, hans lugn var lika glatt och ingen kula rörde den gamle där han satt Och i beständig växling allt efter lyckans lek omslöts han av en skara som frambröt eller vek Men hur och striden välvde fick gubben ostörd bli och vän och ovän lika gick förbi Men dagen led och solen vid västerns portar stod då segrade omsider den finska herrens mod Då sågs vart hinder brutet, var fiende på flykt och allt kring gamle krigan var åter lugnt och trygt. När då den sista truppen bröt ned från kullens topp och drog förbi soldaten då stod han högrest upp. I unga tappra söner utav vår fosterjord finns någon här som aktar en grånad krigsmans ord Stort tack vill han er säga för denna sköna dag ty aldrig har han skådat ett härligare slag Gud vare pris och ära, vårt folk vet segra än en. en lever fedrens anda en nu har landet män Löjtnant Tsiden. Detta var den tappre löjtnant Tsiden. Han hade sin egen sed. För fronten vill han gå alen. Framåt, mina Vasagossar, nu gäller att hinna med Främst ville han gå var fara emot Hans folk fick trampans stråt Gud nådde den som var trög på fot så snart löjtnanten ropat Hurra, mina män, framåt! Så lärde han in på eget vis sin lilla checkahop hop För drog ej trassel och exercis Tätt efter i fjeten gossar Det var hans kommandorop och framåt såg han, han såg sig gej om, när så mot farande bar hur tätt i spåren hans skara kom. Det brukte han sällan varsna, för mitt i striden han var. Först då, när fiendens hop han nått och börjat hugga och slå då såg han efter hur flinkt det gått, hans kära Vasagossar hur när det vore uppå. Och hände då, att han kring sig fann sitt hela kompani då var allt präktigt. Då ropte han, hurra, det var flink manöver. Nu är vi herrar vi. Men gick hans trupp, då han själv sprang fram och kom han i strid för den. Gud sig förbar med sådan skam. Nu var det gått som paddor. Nu blev det efter igen. Han förde, då kriget först bröt ut, en trupp av femtio man. Den hade smultit ihop till slut. Med tjugo Vasagossar stod nu i hären han. Men om med färre och om med fler det gav han ej aktu på Han följde sitt gamla krigsmaner. Tätt efter i feten bussar Nu gäller det fart, låt gå! Det var i striden vid Virta bro, den sista där han var med På ögonblicket sågs allt bero falander Malm och Dunker Det bröt mot stranden ned Där stod Tutschkov med ett tusen man sexhundra blott hade det. I tre kolonner vi rycka fram, skrek överste falander. Vem hinner främst av de tre? det orden hörde löjtnant Siden Vad herrar, de märktes snart. Framåt, ropte han, flinka ben! Hurra, mina vassagossar. Karl, den som idag tar fart! Det var visst icke den första gång han ropat till folket så men aldrig hade i sådant språng så blint han tillförne rusat mot fiendens hop som då. För någon annan till anfall kom tre djupa sår han fått Då bröts hans kraft och han såg sig om Såg efter vad hjälp han hade, hur tappert hans bussar gått Han sjönk till jorden, han såg och såg Det var som förtrollat, nej Hans gamla korpral vid hans sida låg Hans enda Vasagosse, de övriga såg han ej Kolonnen kom, den kom helt nära. Han fäste på den sin blick. Mitt folk ska väl finnas i hopen där? Förgäves han såg platingen, hans tålamod förgick. Nu ryckade andra i seger fram och de mina synas igen. Gud sig förbarmen en sådan skam. Nu har det gått som paddor, nu blev det efter igen. Det hörde hans gamla korpral, slog döende ögat upp. Håll in, herr löjtnant, med sådant tal Ej hövs att om skam herr orda Ni förde en vacker tropp Gud givat alla som vi ryckt an, då vore så många ej fälld Nu har vi fallit till sista man, till den främsta varvasa flocken, och på oss gav fienden eld ni såg, herr löjtnant, tillbaks ej mer, sen ni ropat en gång framåt men vi hörde er röst och vi följde er och förblev ingen efter, än han stupat på ärans stråt Då höjde löjtnanten ännu sin arm, där på blodiga sanden han satt Hans andligt sken, hans sårade barm, steg högt i dödsminuten Han svängde sin slitna hatt och föll och de alla för edla sår, för någon de sprang förbi och vore det främst i sin löjtnants spår Hurra, det var flink manöver, nu dö vi som herrar vi! Torpflickan! Och solen sjönk och kvällen kom, den milda sommarkvällen ett sken av mattad purpur göts kring bygderna och källen Från dagens mödor glad och trött en skall lantmän kom De fyllt sitt värv, de vände nu till sina hyddor om De fyllt sitt värv, de gjort sin skörd, en dyrbar skörd den gången En djärv fientlig krigartrupp var nedjord eller fången De dragit ut till kamp mot den vid morgonsolens sken När allt alltid endat var, då var det aftonren Helt nära fältet, där den stod, den långa heta striden Vid vägen låg ett litet torp, halvt öde då för tiden På stugan sloga trappa satt en flicka tyst och såg hur skaran kom och drog förbi i fridsamt återtåg Hon såg som den som söker ser, vem vet på vad hon tänkte På kinden brann en högre färg än aftonrodnarn skänkte Hon satt så stilla, men så varm, så spanande ändå att om hon lyssnat som hon såg hon hört sitt hjärta slå. Men truppen gick sin bana fram och flickan såg den tåga till varje led, till varje man hon blickade en fråga, en fråga bevande och skygg, en fråga utan röst, mer tyst än sucken själv som smög ur hennes fulla bröst. När hela skaran gått förbi, det första som det sista, då svek den arma flickans lugn, då sågs dess styrka brista. Hon grät i högt, men pannan sjönk mot hennes öppna hand och stora tårar sköljde juft den friska kindens brand. Vad är att gråta? Fatta mod, en står hoppet åter! O dotter, hör din moders röst, en fåfäng tår du gråter! Den som ditt öga sökte nyss och nu ej återfann han lever än, han tänkt på dig och därför lever han Han tänkt på dig, han följt mitt råd att ej gå blint mot faran Det var mitt tysta avskedsord då han drog hen med skaran Av tvång han följde truppen åt, hans håg var ej att slåss Jag vet, han ville icke dö från livets fröjd och oss Och flickan såg med bevan upp ur drömmar vaknad det var som om en aning stört det stilla hjärtats saknad Hon dröjde ej, hon såg en gång ditåt där striden brann och smög på väg och flydde tyst och skymdes och försvann En stund flöt bort, en stund ännu Det led mot natten redan I skyn sa molnet silvervitt men skymning låg där nedan Han dröjer en o dotter, kom, din oro fåfäng var i morgon innan solen gryr är ren din brudgum här Och dottern kom med tysta fjet hon alkades sin moder Det blida ögat skymdes nu av inga tåra floder Men hennes hand, till hälsning räckt, var kall som nattens vind och vitare än fästets sky var hennes svala kind Red mig en grav, o moder kär, min levnadsdag är liden den man som fick mitt hjärtas tro har flytt med skam ur striden Har tänkt på mig, har tänkt på sig, har följt ert varningsord och svikit sina bröders hopp och sina fäders ord När skaran kom och han ej kom begret jag nyss hans öde Jag trodde att han låg som en på fältet bland de döde Jag sörjde, men min sorg var ljuv, den var ej bitter då jag vill att leva tusen år att honom sörja få O moder, jag har sökt bland lik till sista skymt av dagen men ingen av de slagna bar det kära dragen. Nu vill jag icke dväljas mer på denna svekets ö Han fann sig bland de döda där och därför vill jag dö Sven Duva Sven Duvas fader var sergeant, avdankad, arm och grå var med och var en gammal då Nu bodde på sin torva han och fick sitt bröd av den och hade kring sig nio barn och yngst bland dem sin Sven Om gubben haft förstånd, han själv, att dela med sig av tillräckligt åt en sådan svärm, det vet man ej utav Dock visst lär han det äldre gett långt mer än billigt var ty för den son som sist blev född fanns knappt en smula kvar. Sven, du växte upp likväl, blev axelbred och stark slet ont på åkern som en träl och bröt upp skog och mark var from och glad och villigsteds, långt mer än mången klok och kunde fås att göra allt, men gjorde allt på tok. I Herrans namn, du harme son, vad skall av dig väl bli så talte gubben många gånger gång i sitt bryderi Då denna visa aldrig slöts, brast sonens tålamod och Sven tog till att tänka själv så gott han det förstod När därför du Duva kom en vacker dag igen och kuttrade sin gamla ton Vad ska du bli, o, Sven? sågs gubben svar, bli helt förskräckt och flat när Sven lät upp sin breda näbb och svarte Jo, soldat! Den åldriga sergeanten log föraktligt dock till slut. Du slyngel, skulle få värd och bli soldat, vet hut! Ja, mente gossen, här går allt helt avigt mig i hand. Kanske det mindre konstigt är att dö för kung och land. Den gamle duva häpnade och grät helt rörd den tår och Sven han tog sin säck på rygg och gick till närmsta kor. Målfyllig var han, frisk och sund, allt annat sågs förbi och utan prut blev han rekryt vid Dunkers kompani Nu skulle Duva få sig pli och läras exercis Det var en lust att se på, det gick på eget vis Korpralen skrek och skrattade och skrattade och skrek men hans rekryt förblev sig lik vid alvar som vid lek Han var visst otröttelig om nånsin någon ann Han stampade att marken skalv och ick så svetten rann Men ropte vändning åt ett håll, då slog han bum på bom tog höger om och vänster om, men ständigt rakt tvärtom Gevär på axel lärde han, gevär för fot också att skyldra, fälla bajonett allt tycktes han förstå, men roptes skyldra fällde han som oftast bajonett och skräks gevär för fot flög hans på axeln lika lätt Så blev Svenduvas exercis beryktad vitt omkring var befäl och manskap detta underting Men han gick trygg sin jämna gång, var tålig som förut och väntade på bättre tid, och så bröt kriget ut nu skulle truppen bryta upp, Då blev vi fråga ställt om du var kunde anses klok och tagas med i fält. Han lät en prata, stod helt lugn och redde saken så. Om jag ej får med andra gå, får jag väl ensam gå. Gevär och ränsel fick han dock behålla, även han. Fick vara dräng där man höll rast, soldat där striden brann. Men slåss och passa upp i allt med samma jämna ståt och aldrig blev han kallad rädd, blott tokig mellanåt På återtåg var sandels stad och ryssen trängde på. Man drog sig undan steg för steg längs stranden av en å. Ett stycke fram på Herrens väg gick över ån en spång. Där stod en liten förpost nu, knappt 20 man en gång. Som den var sänd de i ändamål att bota vägen blott låg den i ro sen det var gjort, långt skild från hugg och skott Tog för sig en bondgård där allt vad den kunde få och lät Sven Duva passa upp, ty han var med också Men plötsligt blev det ett annat liv, ty utför närmsta brand i sporsträck, på en löddrig häst kom Sandels adjutant till bryggan, gossar, ropte han, för gud skulle ge vär. man spottat en fientlig trupp vill över elven där Och Herre, talte han till den som förde folket han riv bron, om ni det kan, om ej, så slåss till sista man Armen är såld om fienden här slipper i vår rygg Ni skall få hjälp, generalen själv, han ilar hit, var trygg! Han flög tillbaka men till bron han truppen knappast ned när högt på andra strandens vallen rysk plutonsig sig spred Den vidgades, den tätnade, den lade an, det small dess allra första salva ren blev åtta finnars fall Det var ej gott att dröja mer, man sviktade en var, en oska, och man såg blott fem kamrater kvar Då lydde alla, när de Ge vär i hand, reträtt rätt. Svendua blott tog miste han och fällde bajonett Än mer, hans svängning till reträtt gick och besatt på sned ty långt ifrån att dra sig bort bröt han på spången ned Där stod han axelbred och styv, helt lugn på gammalt vis beredd att lära vem som helst sin bästa exercis Det dröjde heller länge ej förrän han den visa fick Ty bron sågs fylld med fiender i samma ögonblick. De rände på, man efter man, men åten var som kom gavs höger om och vänster om så att han damp tvärtom. Att störta denne jättened var mer en arm för mått och ständigt var hans närmste man hans skyggd mot andras skott. Dock järvare blev fienden ju mer hans hopp bedrogs. Då syntes Sandels med sin flock och såg hur du var slogs! – Bra, bra! ropte Bra, håll ut, min tjecke gosse, du! Släpp ingen djävul över bron! Håll ut den stunden nu! Det kan man kalla en soldat, så skall den finne Fortgossar, Fort, skynden till hans hjälp! Den där har räddat oss! Till intet gjort fann fienden sitt anfall innan kort. Den ryska truppen vände om och drog sig långsamt bort. När allt var lugnt satt Sandels av och kom till stranden ned och frågte var den mannen fanns som stod på bron och stred Man viste på Sven Duva då, han hade kämpat ut Han hade kämpat som en man och striden, den var slut Han tycktes ha varit lagt sig nu att vila på sin lek väl icke mera trygg än förr, men mycket mera blek och Sandels böjde då sig ned och såg den fallne an Det var en någon obekant, det var en välkänd man Men under hjärtat, där han låg, var gräset färgat rött Hans bröst var träffat av ett skott Han hade en förblött. Den kulan visste hur den tog, det måste erkänt bli Så talte generalen blott Den visste mer än vi den lät hans spanna bli fred, ty den var klen och arm och höll sig till vad bättre var, hans edla, tappra barm Och dessa ord, de spridde sen i hären vitt och brett och alla tyckte överallt att Sandels talat rätt Ty visst var tanken, mente man, hos du var knapp till mått Ett dåligt huvud hade han, men hjärtat